som lyssnar på dem. Nu ska ni få träffa en 23-årig tjej. Han klarar sig väldigt bra alena med att sprida höststämning omkring sig. Och Ljungström minns i november. Den tid då äpplet faller moget. Grå i november, men ljus i september. För den som bara väntar troget. Mörk i december, men september, då livet är öppet och redo boget. Dofter vi anar och vinden oss manar att följa. September, då solens ljus med silkestömmar. Grå är december, men ljus är september.